Den fjärde mottagaren är Ingvar Kamprad, men som tyvärr inte har kunnat personligen infinna sig, utan som istället representeras av vd för IKEA, Thomas Karlsson, och som å Ingvars vägnar får motta medaljen. Ja, Ingvar Kamprad är ju för välkänd för att behöva någon närmare presentation. Man kan bara nämna då att, som inte är siffror till vardags, att IKEA omsätter idag 240 miljarder och har 135 000 anställda på 350 varuhus i 44 länder. Ja, för mig är det ju nära att få, när man har varit länge, lång tid på IKEA och anställd på IKEA, att få göra detta. Det är lika mycket stor ära för mig som för Ingvar själv. Han är en fantastisk människa, innovativ, visionär, strateg, entreprenör ute i fingerspitsarna, ser affärer i allting som man kan tänka sig och gör så fortfarande idag. Vi kommer ju från Småland och den småländska andan, och det är ju öppenhet, enkelhet, samhörighet, att tillsammans hjälpa till att utveckla varandra, hjälpa varandra helt enkelt till framgång. En applåd för medaljörerna.